Okej, nu har jag 4 mag totalt, det är bra. Åh helvete! Det är 4 pers där! Är de friendly? De är friendly, eller? Dra. De är friendly, de är inte friendly. Bakom helikoptern, bakom helikoptern. Lägg ner. Jag är död. Ge mig bandage. Christer, du får fixa. Ge mig bandage fort. Ge mig bandage. Gömmer. Alla gömmer sig. Ge mig bandage och bladbag och allting. Bandage och bladbag. Fort. Fort. Kan du göra det? Jag kan ta det. Kolla bara. Gömmer. Det är 4 pers. Byt vapen. Oh fuck, jag måste ju bandagera mig själv. Vänta, Alex. Gömmer. Nice. Ge dig... Jag måste ha bloodbag. Ge mig bloodbag. Håll på sidan bara. Han är död. Var friendly bara, de som kommer. Jag får ett zombie. Kan ni skjuta? Jag kan inte ge dig bloodbag. Fuck, jag måste också ha bloodbag alltså. Alldeles respawnar med han. Jag kommer nära va? Nej. Skjut zombie sen. Kan du ge mig bloodbag då? Du laggar inte längre. Vad fan, jag vill inte. Nej, men... Sitt inte i öppningen. Du sitter i öppningen där. Det finns en öppning. Chilla nu. Chilla nu. Jag hittar det. Hittar det. Ja, nu. Sitt och göm dig bara. Sköt om dig. Ja, det ser du. Vänta. Är du. Fuck my life. Det är gift bloodbag. Har någon av er bloodbags? Jag har en bloodbag. Nej, det är också. Sorry Beck. Men de kom snygg. Fan boys, vad gör vi? Vad gör jag? Nej, du kommer dö. Nej, du kommer igen. Vi tar dem här sen när de kommer. Alla fick du en, sa du? Nej, jag tror inte. Han låser. Nej. Okej. Okay. Nice. Vi bara kör igen. Okej. Jag dog. Bara köra igen. Kör igen. Och jag kan faktiskt springa hela vägen upp dit igen alltså. Så jävla långt. Speciellt när man har folk efter sig så är det liksom såhär. Fan då. Det är så ovärt när man väl kommer dit. Ja men vänster. Nej. Fan då grabbar. Det här är inte cool. Not cool guys! Det var lite fek faktiskt med tanke på att vi var ute och lutade en healing. Ja, de sa inget heller. Det var inte roligt. Jag var såhär, jag stod vid healing. Skulle precis säga, ja men vi springer och gömmer, vi skulle ta en paus här. Vi springer och gömmer skogen, vänder jag mig om. Så det kommer 4 pers på rad krypande. Mot oss jävligt. Ja. Det är inte bara, jag tappade för mycket blod där. Jag tog sjukt. Det kan vara klaren, SP. Ja. Ja, det kanske inte var någon på streamen. Ta gärna print om det var någon på streamen. Ja, eller hur? Ta en screenshot eller någonting om det var ni. Ja, ni installade om. Jag tror att det var någon som inte var... Fan är de liksom? Lägg dig död. Lägg dig och kolla med din kropp. Nej, nu vart jag träffad. Du träffad? Ja. Låg du? Ja, Bacon skulle fan sin. Du skulle lagt upp och tittat ner så låtsas på att döda.